Hej, mitt namn är Alexander Jönsson och jag är ordförande i CBG CAI. Hej, jag heter Emelie Beklin och jag är sekreterare i CBG CAI. Idag hade vi tänkt prata lite om cosplayschack. Innan vi börjar med det så tänkte vi prata lite om CBG CAI. Det är en seriförening som heter Cosplay Board Games CAI och vi arrangerar olika arrangemang på events. Ett utav dem är cosplayschack. Vi arrangerar även i dagsläget ett arrangemang som heter Lagkamp och ett annat arrangemang som heter Arenan. Vi har även börjat med Cosplay Live. Men just idag kommer vi prata om Cosplay Schack och vi börjar med att prata om hur vanligt schack fungerar först innan vi går över till skillnaden mellan Cosplay Schack och vanligt schack. Det är hur man spelar schack. Man behöver inte vara schackexpert ifall man vill vara med på cosplayschack. Vilket leder oss till cosplayschack just nu. Skillnaden mellan vanligt schack och cosplayschack, det är tre anledningar. Och den första är att istället för att man spelar på den här lilla planen så spelar man på en gigantisk, och nu menar jag verkligen gigantisk, schackbräde. Och du byter ut alla de här, det är 32 pjäser, till cosplayer istället. Man får inte cosplaya OCs, alltså original characters, utan det måste vara existerande karaktärer som exempelvis Naruto, Power Rangers, ja och så vidare. Ja, då kommer vi till nästa del. Den andra skillnaden då är att när två spelare möts och slåss med varandra. Den som vinner, den vinner. Schackpjäserna kommer att göra ut en teaterstrid. Den kommer oftast improviserad. Där den ena dödar den andra pjäsen. Detta kan ske antingen på planen eller så sker det framför planen. Det kan variera lite beroende på omgivningen. Den tredje skillnaden, det är, man har två roller som heter spelmästarna. Spelmästarna fungerar som vanliga spelare. De kommer sitta vid sidan av och spela ett parti schack. Säg att jag flyttar den här Scorpion, tar två steg fram. Då tar Scorpion två steg fram. Och sen kommer det komma strider från tillfälle till tillfälle. Ja, det är ju det som är det roliga med cosplayschack. Den största anledningen att vi också har spelmästare, det är för att om vi inte skulle ha det så skulle det bli kaos och alla skulle gå lite vart de ville. Sen så gäller det också när man anmäler sig till cosplayschack så gäller det att anmäla sig tid. Och vi rekommenderar föranmälan, för anmäler man sig på plats så kommer man nästan aldrig med. Nej. Och för att anmäla man sig så måste man även besöka vårt bord. Det måste du i vilket fall som helst. Och säga, jag är här, jag heter det här och jag har anmält mig till det här. Det var allt för idag. Ja, det var allt för idag. Missa inte vår nästa introduktion till våra arrangemang imorgon. Och det kommer vara om lagkamp. Ha det så trevligt till dess. Mm. Hej då!